Alltså vilken match vi har framför oss. Ni ska få alla förutsättningar. Jag kommer inte visa någonting från matcherna innan, för att det här är där jag vill börja dagens avsnitt. Men vi har spelat så mycket som 24 matcher. Vi leder Allsvenskan med 3 poäng. Bakom oss ligger Djurgårdens IF. Vilka möter vi idag? Djurgårdens IF. Vinner vi denna matchen så leder vi 6 poäng med 5 matcher kvar och har ordentligt grepp om Allsvenskan. Men problemet är att vår form har börjat svikta. Det som är kul är att vi faktiskt har tagit oss till Europa League ännu en gång. Men vet ni vad? Det är inte det viktiga just nu. Det viktiga är Allsvenskan. Vi har tagit oss till Europa League. Där har jag gått ut med B-lag helt och hållet bara för att jag vill fokusera på Allsvenskan. Men det har inte gått så bra. 1-1 mot Östers IF i en match som, ja, vi kan bara ta en snabbis och kolla på statsen. Vi var jätte dåliga. Och sen Mjällby på bortaplan, också där en väldigt svår match där vi är bättre men lyckas inte få ett mål. Och vår nya spelare Grisha Prömmel, som jag har tagit in för att förstärka vårt mittfält, vår halvbacksposition, tog jag in en rutinerad som har spelat många säsonger i Bundesliga. Och Grisha Prömmel har varit bra trots den avstängningen, det röda kortet i den matchen. Även tagit in Dylan Levitt som på en free transfer då han lämnade Hibernian. Jag tror inte jag har visat honom. Det var länge sedan vi spelade nu, det har varit mycket som har kommit i vägen. Men Ismail Bauf är också en spelare som jag tagit, 21 år, mittback slash högerback. Inte varit så jättebra för oss. Och även Bratislav Stojanovic som kom in som en riktigt bra och lovande mittback. Men låt oss gå in i matchen mot Djurgården nu. Spelschemat är bland det tajtaste jag någonsin har varit med om. På 4 matcher så har vi Öster, Mjällby och Djurgården. Och alltså nu i slutet på de 4 dagarna så har vi alltså matchen mot Djurgården. Spelarna kommer vara helt slut, förhoppningsvis kommer hans och spelare också vara helt slut. Men det får vi helt enkelt se. Och vad kommer vi gå ut med för startelva? Ackerman kommer inte gå ner där, utan vi kommer spela med Carl Gustafsson. Han är ändå en av de OG som vi har haft från början. Davoud Kia på vänsterbacken, Erik Hansen heter det, Scales Aneba som mittbackar med Piotr Johansson. Alltså vi har lite... Jag tror faktiskt kommer bli Bauf som är lite bättre defensivt än Piotr Johansson. Eller Piotr Johansson har inga ben. Det är väl det egentliga riktiga anledningen. Vi kommer sätta in Salou Faye bara för att han har spelat för Djurgården och då brukar de alltid göra mål. Offensivt ser vi väldigt trötta ut och vi saknar vår bollmottagare Gustav Nilsson som är tyvärr långtidsskadad. Så jag tror det kommer bli Ibrahimovic som en djupliggande forward tillsammans med Caboret på topp. Ackerman, Faye, Turi, Bauf, Aneba, Skelt, Davorkia med Videl Zetterström i målet. Let's go, ingen minns en fegis. Vi är trötta, vi är slitna, vi är halvknackig form. Men om det är en match på säsongen som vi ska vinna, då är det nu hemma mot Djurgårdens IF. Och vi har inte tillräckligt många egna produkter på bänken. Jag sätter in Melke Hallberg och då är vi fine. Vad spelar Djurgården för formation? Det är frågan. Vi spelar ju som ni redan vet, och jag råkade klicka förbi Djurgårdens. Vi kommer spela på en långt sammandrag tror jag faktiskt, och även tv. Och så kommer vi zooma och dra bak kamera, sänka hastigheten lite tror jag. Dra bak kameran kanske lite, nej det gör vi inte. Och det börjar med att vi har bollen, Salou Faye. Aj, det där är inte bra. Det där är inte bra, Djurgården vinner den högt. Ett tidigt mål för Djurgården kan vara avgörande. Videl Zetterström mot sin gamla förening lyckas styra den utanför. Och ja, det där är farligt. Om det ska fortsätta så här så kommer det bli en tuff match. Och här kommer Findell ute på högerkanten. Det är en kanon. Ytan kommer förbi. Videl Zetterström plockar upp den. Lugn nu. Lite för bra start för Djurgården känner jag. Där borde Gia till Ibrahimovic. Ackerman är fri! Åh, det är en block av Djurgårdsförsvararen. Och Sessignon plockar upp den. Och det är i alla fall lägen åt båda hållen. Vi har äntligen kommit in i matchen. Det har gått 17 minuter ungefär. Och Sidklev har bollen. Hien. Kan vi vinna den här högt upp? Abdullahi som är riktigt bra striker. Han värvade honom från Elfsborg. Abdullahi, Findell.
i bra yta, hitta Logbo. Där måste ha varit offside. Jag tror att det är offside. Jag tror verkligen att det är offside. Det är inte offside. Det är inte offside. Det är inte offside. Jo, det är offside. Ohohoho, det är offside. En liten skrämsel där. Men vi lyckas ställa honom offside i alla fall. Det är en riktigt jämn match än så länge. Ibrahimovic var ett kanon. Caboret tyvärr inte lika bra. Jag vet inte om jag gillar... Jag gillar typ den här vinkeln, men inte riktigt. Här kommer Kvarnichichicha som man har tagit in. Ukrainare, tror jag han är. Saliofae, Ibrahimovic, en kanonnyta. Ge bort den där, det där är alldeles för dåligt. Abdullahi, ut till Kvasnichia på högerkanten. Och det här är alldeles för farligt, det här är alldeles för farligt. Och Abdullahi kan inte missa den där. Och Djurgården gör vad de behöver göra i den här matchen. 1-0 efter en halvtimme spelad. Det ser inte bra ut. Det är... Jätte dåligt av Ibrahimovic måste jag säga. Alltså han ger ju bort den alldeles för enkelt i det läget. Och tyvärr så jag har råkat ta bort mitt skin, så jag kan inte se hans formation riktigt så enkelt. Kan jag fixa det på något sätt? Nej, jag vet inte. Och nu råkar det gå ut från matchen. Det var inte bra. Gäng, ska de göra 2-0, då kommer det vara en tuff andra halvlek. Malcolm Gäng, Findell. Malcolm Gäng in med till Logbo. Nickar bort den, men de kommer ju tyvärr vara första. Ryan Sessegnon. Ibrahimovic är där. Det är långt upp till deras mål. De pressar högt. Men här har Tori bollen till Caboret. Kan han hitta Ibrahimovic i djupet? Ut till Davoud Kia som har varit tyst i matchen. Men han viker in. Hittar Ibrahimovic. Tillbaka till Davoud Kia. Davoud Kia! Och det är precis det där sista. Så får att vi får iväg de där riktigt farliga avsluten. Men de försvarar bra. Här har vi en hörna. Ibrahimovic in till ingen, utan Sidklev kan plocka ner den där. Vi är inte ute från det här. Men det har inte sett tillräckligt bra ut. De är lite tröttare än oss. Så aj. 40-50 minuten. Pierre Höjbjerg i alla fall. Abdullahi, den där måste sättas de ha. Lite av en tillräddning. Jag vet inte om man behövde kasta sig där. Men så länge han fångar den så är jag nöjd. Sätteström nu då. Ska vi gå långt? Nej, Aneba. Det här borde vi i alla fall. Vi har lite ytor. Caboret. Vi har en i två i boxen. Ackerman, kan han hitta någon? Han tar gå till höger. Och Höjbjerg tyvärr är på rätt plats. Vi hade riktigt bra läge där. Ackerman har varit en riktigt dålig match. Och jag kommer nog byta ut honom. Aneba är där. Ackerman dock. Saliofae med pacen. Han har bra acceleration. Han kommer förbi. Kan han hitta in till någon? Han går på eget avslut. Ibrahimovic är basically fri. Vi har en hörna i 46 minuten. Där var du Kia, skicka in den. Nickas bort, vi får tillbaka den. Där var du Kia, det här är bra yta nu, det är bra yta. In till Bauf, Tori. Och Sidklev räddar. Och vi har en liten forcering nu innan halvtidsvilan. Och vi är inte ute från den här matchen. Långt ifrån. Nickas bort till Ibrahimovic. Aneba. Ackerman, har vi ett till läge i den här highlighten? Tori blir av med den. Ackerman ut till Bauf. Vilken boll till Bauf. In till. Ingen nickas bort. Aj. Vi hade behövt göra ett mål där. Men jag tror det kommer gå till halvtid nu. Statsmässigt tror jag vi är minst lika med i den här matchen. Särskilt med de där slutlägena i slutet av andra. Eller i slutet av första. Vi har Scott McTominay. Jag kommer sätta in honom istället för Kevin Ackerman. Det var väl kanske dumt att inte göra det från början. Caboret. Är ju inte riktigt där idag. Utan jag sätter upp Saliofae på topp. Och sen sätter jag in en hyfsat pigg Dylan Levitt. Som har det där lite extra för att avgöra matcher. Förhoppningsvis kommer han och Scott McTominay, de gamla United Academy-produkterna, göra det. Lars Burm är nog nöjd nu. Jag vet inte om hur är det i målskillnad. Jag tror att han har bättre målskillnad än oss. Så med denna vinsten tror jag att han går om oss i Allsvenskan. Och då är det helt plötsligt 5 matcher kvar och vi ligger 2. Då måste vi hoppas på att Djurgården skiter på sig. Jag tror att den här matchen är helt avgörande över hur säsongen slutar. Jag skulle säga att vinner vi matchen, vilket ser väldigt otroligt ut just nu. Men då tror jag att vi vinner hela Allsvenskan. Oavgjort, då är det helt öppet. Förlust, då tror jag vi tyvärr har förlorat. Så tror jag verkligen att det är. Vi har inte riktigt i oss att gå rent resten av säsongen. Men jag tror att Djurgården som verkligen har hittat någonting har vad det som krävs för att vinna i stort sett allting just nu. Och Djurgården har nog gjort lite förändringar. De har tagit in Molvar Malele, någon norrman på mitten som de har haft ganska länge vet jag. Han får stå där ganska ensam till Abdullahi. Ska de göra mål direkt?
Zetterström räddar den. Och vi måste nog på något sätt få fram vad de spelar för formation så att vi eventuellt kan kontra det. Ta fram surfplattan. Och sen vill jag se Djurgårdens uppställning. Okej, de spelar med två defensiva mittfältare. Såklart han gör två in... Det är svårt att komma åt den där taktiken, det är det. Jag vet inte riktigt hur vi ska göra det. Men de har trötta mittbackar, eventuellt att vi kan utnyttja det. Men jag kommer avvakta med att göra för mycket förändringar just nu. Men blir det 2-0 så måste vi hitta på någonting. Och Djurgården har än en gång börjat halvleken bättre än oss. Och här kommer Melland som har precis kommit in, Malcolm Gäng till Melland. Carl Gustafsson är där, snälla gör inte bort det. Du skickar bort den till absolut ingen. Och istället kan Djurgården forcera här igen. Malcolm Gäng ut på högerkanten, skicka in den till Abdullahi som får ett huvud på den där bollen. Kommer elda igång truppen lite. Sessin John, och nu känns det nära. Vi får tillbaka den, nickar bort den till ingen. Och de kan bara fortsätta ösa på nu. Evren, Sessin John ner på vänsterkanten. Kan vi komma åt honom? Oj, vilket inlägg av Ryan Sessin John. Och Ese kan typ inte missa den nickan. Och tyvärr, så ligger vi under 2-0. Är det rättvist? Det vet jag väl inte. Men vad spelar det för roll? Vi ligger under oavsett. Jag kommer behöva gå till den här formationen där vi spelar det här. Trots att vi, jag vet inte om det är så jättebra, men vi har inte mycket till val. Vi måste hitta på någonting, annars kommer vi förlora den här matchen. Ut med Tori och in med Erik ute på högerkanten. Och sen drar vi in Melke Hallberg som högerback och Lomsten istället för Aneba. Det var byten, nu får det bära eller brista helt enkelt. Förhoppningsvis kan vi hitta någonting nu i andra halvlek, för att de har börjat riktigt bra tyvärr. Och här kommer en hörna. Det är katastrof från oss nu. Otavio, de gamla Porto-spelaren. Erik, chilla, du har ingen som markerar dig. Du har ingen på dig. Du kan bara ta emot den och chilla lite. Och tyvärr är det 3-0. Och det är total. Lomsten är inne typ en minut och gör självmål. Och någonting händer i andra halvlek. Jag tycker vi är bra i första. Bättre än Djurgården. Men nu i andra så ser det riktigt, riktigt dåligt ut. Tyvärr så har vi inte vad som krävs i den här matchen. Och... ja, jag vill gärna se hur tabellen ser ut just nu, men... Okej, Ibrahimovic vinner den. Kan vi skapa någonting? McTominay till Dylan Levitt! Spela in den till någon då! Spela in den till någon! Carl Gustafsson! Vi måste sätta dem om vi ska ha någon chans! Det har varit på sista tiden. Vi har inte gjort tillräckligt med mål. Tyvärr. Ibrahimovic nu till Saliofaye. Försökte till Saliofaye, men den läses som en öppen bok. Ibrahimovic ute på kanten nu. Dylan Levitt spelar tillbaka den till ingen. 70 minuten. Det ser mörkt ut just nu. Va? Nej! Det där måste jag se. Det var väl inte innanför straffområdet? Det är så långt utanför! En meter utanför straffområdet! Nej. Domaren. Är det några pengar under bordet här eller? Och han missade den, det var väl schysst ändå. Och nu börjar min dator lagga så vi går till 2D. Vi har ändå förlorat matchen. Men det var en meter utanför straffområdet. Erik då, ska vi skapa någonting? Till Saliofaye, till Ibrahimovic, Saliofaye för att sätta liv i matchen. Och vi kan inte göra mål! Kan inte! For the love of everything göra mål i den här matchen. Okej, vi leder fortfarande. Med två mål i målskillnad. Så det hade varit bra om vi hade lyckats göra ett mål och inte släppa in. Ibrahimovic nu i 82 minuten. Alltså här, vilken vändning det hade varit. Ibrahimovic har faktiskt varit bra i matchen. Han är den enda och Zetterström som har nära på att sätta den. Sidklev har varit riktigt bra i målet. Vilken insats han gör. Davudikia in till ingen. Och det är straff! Det är straff! Snälla sätt det nu då. 83 minuten. En riktig kompensationsstraff, Ibrahimovic. Kom igen! Har vi någonting i oss? Jag kommer gå offensivt. Har vi någonting? Han är skraj nu. 10 minuter kvar ungefär. 3-1. Blir det mål innan 90 minuten, då kommer det vara skakigt.
Lars Burm, var redo för det här. Var inte redo. Vad säger jag? Var inte redo för det. Oj, vilket mål av Ibrahimovic. Den reprisen var någonting av det sjukaste. Och vi har ett läge. 85 minuter. Melke Hallberg. McTominay. Salihu Fayé. Gustafsson. Där borde Kia Levitt. Fayé. Carl. McTominay. Carl. McTominay. McTominay! Sykläm styrde utanför. 86, det är en hörna. Det är highlight efter highlight. Djurgården går på knäna. Och för någonstans har vi hittat någonting. Som vi så ofta gör i matcher. Ibrahimovic. Där borde Kia. Ibrahimovic! Om det är någon som ska få det så är det han. Lian Scales nu på västkanten. Kan han hitta in med ett inlägg? Den går till hörna. Uppmuntra gubbarna. Kom igen nu. Kom igen. Kom igen. Vi behöver verkligen ett mål nu. Snabbare än snabbast. Den nickar. Oh, McTominay! Jag trodde det var typ en bissa. Det såg ut som en bissa i två del. Jag kommer leva med att han försökte en bissa där. Det kan ju dock bli 4-1 eftersom vi spelar väldigt offensivt nu. Men Dylan Levitt. Där borde Kia. Carl Gustafsson. Ibra, Kadabra. Levitt. Vi har med den. Ibrahimovic, Carl Gustafsson, McTominay till Ibrahimovic. Kom igen. 3-2 i 89 minuten. Vad är det som händer? Alltså, om jag hade fått vara en fluga på väggen och se Jelusen nu. Vilken panik han just nu har. Jag måste gå väldigt offensivt. Har vi ett läge till i oss? Och det är en offensiv frispark för Djurgården. Gör det inte mot oss. Gör det! Det var ett lurigt skott. Kom igen. Ett till. Åh, det är Ibrahimovic. Den träffar ribban. Vad är min puls på? Nej, det kommer inte bli något mer. Vi är så nära på att göra det. Ibrahimovic är fantastisk. McTominay kom in och är fantastisk. Men vilken match och vilken avslutning på säsongen det här kommer bli. Ni kommer få se allt. Jag kommer inte lämna ut någon match nu på slutet. Jag kommer lämna ut Europa League, för jag bryr mig inte om jättemycket. 5 matcher kvar. AIK, Häcken, Gais, Hammarby, Gais. 2 mot Gais. Alltså, Gais, det här kommer inte bli lätt. Men ja, tack för att ni har tittat. Och till nästa avsnitt, smasha den där like-knappen. Tror ni att vi har vad som krävs? Vi har inte en vinst på 3 matcher nu.